Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Let's Play Star Fox Zero. Och vi ska köra vidare på sektor B. Jag har en hel del att behöva prata om faktiskt. De här tre avsnitten som jag ska spela in nu faktiskt. Okej, okay. Så jag måste nog höja upp här i alla fall. Det var det jag var lite osäker på förra gången. Om inte då att det har gått tillbaka någonting inom inställningen. Får se. Jag får kolla det. Okej, okay, så här är det. Jag vet inte hur jag ska, alltså var jag ska börja någonstans. Det har hänt väldigt mycket på bara några dagar. Ska jag vara ärlig och säga faktiskt. Sen i förra veckan ungefär. Nej, vad gör jag nu? jag tror det var i förra veckan någonstans där. Så fick jag ett mail. För det var så att i april så sökte jag om... Eller jag gjorde en intresseanmälan till att vara vikarie igen. För er som kanske är nya och så ska jag förklara det igen. 2011 så var jag lärarvikarie. Lite så här tanken av att jag vill plugga till att bli lärare. Och då tänkte jag, men jag provar på att liksom vara lärarvikarie då inom ja, kommunen. Och det var liksom, det provade jag på mellan april och juni 2011. Så några månader innan jag började med YouTube. Sen då så... Alltså jag är rädd för att jag kommer inte kunna fokusera på spelet överhuvudtaget. Ja men det gjorde jag i alla fall. Och sen så har det ju varit liksom mycket fram och tillbaka. Jag har varit arbetslös typ alldeles för länge egentligen. Det är liksom helt otroligt att jag har varit arbetslös så länge. Men sen samtidigt så har jag pluggat lite grann emellan där också. Sen förra veckan så var det så här att jag fick ett mail då från att, ja, nu i april så skrev jag en intresseanmälan om att jag vill, ja, prova på igen med detta. Och nu, så förra veckan då tog de kontakt med mig liksom, och de lät mig få komma på informationsmöte då, vilket jag var nu här i fredags då. Jag tror det var att jag fick det på onsdag mejlet, och sen så var jag på fredagen på möte där i en timme. Och sen på måndagen var jag på möte igen. Och nu är det alltså helt klart att jag från och med imorgon då faktiskt, imorgon onsdag. Ska vi se. Jag är inne i detta bara. Imorgon onsdag den 24 augusti så är jag officiellt, ja, timanställd lärarvikarie igen då. Och det känns faktiskt ganska bra att göra det, just för att, jag menar, det är skönt att få någonting gjort, för att det är aldrig kul egentligen att... Vänta lite, jag måste bara... Jag är lite osäker på vad jag ska göra, för att jag lyssnar inte på vad han sa. Är det inte någonting jag måste skjuta där på sidan av det där? Eller kan jag åka typ igenom den här skölden? Jag tvivlar starkt på att jag kan göra det, va? Eller? Jag provar. Nope, jag studsar bara. Nej, så att... Då var det så att... ja... Eller vänta, vad tänkte jag säga? Jag tänkte inte säga någonting speciellt. Det känns helt okej att göra det. Det är klart att allting nytt man gör är ju såklart... Man blir nervös för det. Men sen så samtidigt så känns det lite skönt att få komma igång med någonting. För att det är jobbigt att säga till folk att man är arbetslös. För lite typ skäms man över det också. Ska vi se om jag kan... Typ 3D voice off. Det har ju jag ändrat lite grann på, men
Ja, vi fortsätter i alla fall. Jag är faktiskt osäker på vad vi ska göra faktiskt, för att jag är så inne i min story och så. Men storyn är inte färdig där i alla fall. Jo. Sen så tog jag kontakt med min handläggare på Arbetsförmedlingen, för att det var så här att från och med 1 oktober, eller 1 oktober, så fyller jag 25. Ja, då fyller jag 25 och då är inte jag kvar i jobb- och utvecklingsgarantin längre. För det är då mina dagar tydligen tar slut och så. Nu har de ändrat lite grann det här systemet så att de har inget fas 3 längre som det var förut, liksom typ alla arbetslösa avskydde fas 3. Så det är skönt. Problemet var att det han sa till mig, och detta hände idag faktiskt, så att det där är ganska färska nyheter egentligen. Vad är det jag ska göra? Jag är osäker. Alltså det blir så när jag inte lyssnar. Eller, sådana här spel är liksom nästan svårt att prata om sådana här kommentarer, men samtidigt var det dags för detta att spelas in. Så att, ska se. Det är någonting jag ska göra, helt klart. Eller? Mission fail säkert här nu. Eller? Ja, mission failed. Jag vet inte hur jag ska ens kunna prata om detta samtidigt som jag spelar. Nej, så att han sa i alla fall till mig att du får plugga. Jag ska försöka hålla lite mer fokus på spelet här, i alla fall. Du får plugga, det får du göra, men ja, i 12 månader. Så jag får faktiskt plugga och fortfarande få ersättning från Arbetsförmedlingen. Och det jobbiga var att det var tydligen det enda alternativet som jag hade. Det var att studera eller inte få pengar alls. För de hade tydligen inget annat program att sätta in mig på. Vilket jag tycker är lite konstigt, för att jag känner ganska många som har varit långtidsarbetslösa. Och de är ju över en viss ålder och liksom, de har alltid sagt att så länge du är inne i ett program så får du fortfarande ersättning. Men så var det tydligen inte enligt honom för min del, utan det var väl tydligen annorlunda. Och då är grejen att studera, så gör jag ju det på komvux. Och då gör jag det samtidigt som jag är lärarvikarie. Så då kan ni tänka er själva lite grann att det här kommer ta väldigt mycket tid egentligen. Att både studera, men även just att samtidigt jobba. För att det är det som är grejen just med att visst, okej, jag kan välja vilka dagar jag ska jobba så. Eftersom jag är lärarvikarie, jag kan ta bort min tillgänglighet de dagar som jag är i skolan. Men då blir det inte jättemycket som jag jobbar, kan jag säga. För att jag kollar upp lite grann schemat. Och jag tror matten var typ så här 3-4 dagar i veckan av 5 möjliga liksom. Och inom skolan jobbar man bara måndag till fredag också. Så ska vi se hur jag ska göra här nu. Line of fire. Nej, så att. Så det var den förklaringen jag fick faktiskt. Vänta, okej. Ah, så dog jag till och med också. Pinsamt. Jag borde egentligen klippa, för att jag verkar inte. Alltså, typ vissa spel är dumt att jag gör sånt här egentligen. You can practice with all the different. Nej, det vill jag inte göra. Jag vill retry missionet. Ja, nej, jag vet inte. Jag måste fundera på om det finns någonting mer. Några mer detaljer egentligen bakom detta. Men jag kommer nog klippa tills jag, ja, försöker igen. Jaha, nu ser jag vad jag ska göra.
Så jag tänkte inte mig för, men sen så kanske jag skulle ha räknat ut det lite grann också, för att jag var inne i min story. Får se om jag kan ta det lite lugnt här och spela först och främst innan jag fokuserar på att berätta min story. Jag måste transforma någonstans här, här uppe kanske. Ska se. Jag är osäker för att jag fattar inte riktigt, det var i april jag spelade det här spelet, men typ redan glömmer man bort typ. Här då? Nej. Fick jag bara en sån där. Där finns någonstans här. Vi bara landar här bara för att se. Oj, ja, jag fick den. Där någonstans. Här. Testa bara att transforma och till andra sidan. Och här. Oj, oj, oj. Touch. Touch hacks assist. Okej, vänta lite. Varför kunde jag inte... Varför kan jag inte... Jaha, jag har skjutit mig. Wow. Ah, ja, så är det när man inte har spelat detta liksom tillräckligt. Men, ah, ja. Så är det. Hur var man... Okej, okay, så var det inte. Det var inte så heller. Lite komiskt egentligen när man sover när man lyfter sig. Okej, okay. Nej men som vi ska berätta vidare på storyn där. Så helt enkelt det han menade är att jag ska plugga samtidigt som jag... Eller det är ju mitt egna val egentligen, att jag först och främst valde det med att göra med lärarvikar-grejen och det. Så att det kom ju först och främst, och sen visste inte jag den pluggandet och det. Jag hoppas att det löser sig faktiskt, för att jag är lite rädd för att jag kommer att bränna ut mig faktiskt. Jag är faktiskt lite rädd för det. Okej, transforma. Så, nu fungerar våran kanon på den. För liksom då, det känns som att jag kommer inte att ha en enda lugn stund liksom på ja, på dagen eller kvällen heller för den delen, om jag har mycket liksom, alltså jag har läst innan på komvux och det har inte varit så mycket läxor, utan det har varit oftast typ inför prov bara. Så att så sett kanske kvällarna är väl lugna, men jag menar, jag är lite bränd ut med kanske för just att jobba är ju på dagen, och visst det är inte varenda dag. Men så samtidigt så ska jag plugga på dagen också. Och det är inte säkert att jag kommer kunna åka till skolan varenda dag då ju. Liksom, det är svårt att veta vad man ska prioritera egentligen. Liksom, låt oss säga att jag inte skulle klara av båda grejerna. Då känns det som att då får jag någonstans fokusera bara på en sak. Och då är det liksom pluggandet, för att där vet jag att jag får i alla fall tillräckligt med pengar i alla fall för att kunna leva hela månaden. Jag tror inte jag är tveksam till om jag kommer få så mycket genom timanställningen. Alltså jag vet att jag kommer få ändå lite pengar, men jag tror inte det kommer att vad heter det, vara så pass mycket så att jag typ, som det var förut, 3000 månader liksom. Det känns inte som det, men jag vet ju inte riktigt. Det är svårt att säga det. Hallå, hoppa. Hoppa. Jag sa hoppa och sen så... Jag vill ha den här ringen också. Så det är väl lite det egentligen. Och det är klart att det kan ju påverka kanalen också. För att jag har alltid spelat in på typ... ja, fokuserat på typ måndagarna har jag valt att spela in. Det liksom har varit min... huvudprioritering liksom på dag att spela in. Så att nu får jag nästan kanske typ kvällar eller helger. Och jag brukar egentligen oftast vilja spela in när man är hemma själv. Alternativt typ när det är bara liksom jag och min bror hemma.
För att han sätter i alla fall inte igång dammsugaren eller någonting sånt, men... Det får ju, alltså... Ursäkta för att det blir liksom lite sådär, men... Mitt huvud har varit väldigt såhär packat med grejer den senaste veckorna nu nästan. Eller först och främst egentligen senaste dagarna, men... Så att det kan ju vara lite därför som jag... Så egentligen var det inte kanske bra val av spel som jag skulle spela in idag. Men jag såg på mitt schema att jag behövde få lite Star Fox inspelat. Så att... Fast vad han vände snabbt, alltså det är helt otroligt. Stå still. Dör han nu eller? Okej. Okay. Jag kan ta den kan jag göra. Och sen så åker runt. Kan jag se? Nej, jag kan inte se honom på gamepaden heller. Nej, så att jag hoppas inte att det ska liksom påverka allt för mycket. Sen samtidigt så känner jag väl lite så här också att det är bra att det händer någonting. Det är absolut inte fel att spela in Let's Plays och allting sånt där. Men liksom det är självklart att jag kommer alltid liksom huvudprioritera. Kanske var väl lite det som var felet egentligen när jag misslyckades med mina mattestudier förra gången egentligen. Att jag fokuserade kanske på fel saker. Så att det kommer egentligen nu alltid vara att jag prioriterar liksom mitt IRL-liv. Eller vad man ska säga, jobbet, alltså jobb och skola och allting sånt där kommer ju alltid komma före att göra videos. Så är det ju. Så att en dag kommer jag tyvärr att bli tvungen till att lägga av med att göra videos. Det kommer inte bli nu förhoppningsvis, men... Men... typiskt. Helt otroligt alltså att jag kan förlora så mycket, men... Jag tror jag typ har en chans till på mig eller någonting. Lite sky har jag ändå varit för just... Den här Let's Playen bara för att jag inte har... Jag är inte så bra på det här spelet egentligen, men... Men... Jag kan klippa tror jag faktiskt. Okej, nu ska vi se om det går lite bättre då. Oj. Om vi bara kan hitta honom. Jag är så dålig på att sikta också, det är det som är grejen. Men just de här när man ska typ jaga någon liksom typ. Nej, jag vet faktiskt inte riktigt mer vad jag ska säga just om hela det ämnet egentligen. För att... alltså... Jag har väl alltid varit rädd just för att den tiden ska komma. Jag menar, det är klart att jag vill liksom ha jobb och allting sånt där en dag och familj och hus och hem och allt det där liksom, hela det paketet. Klart att jag vill ha det, men det är klart att alltså om man känner mig liksom väldigt väl egentligen, alltså om man har känt mig väldigt väl väldigt länge också, så vet man att jag är väl en sån här person som startar ibland saker och sen så kanske inte fortsätter med det. Men YouTube har varit en sån här grej som jag alltid hållit i liksom. Och jag tycker det är så komiskt liksom, jag är liksom själv förvånad över mig själv att jag har hållit på så länge som jag ändå har gjort med detta. Så att det är en sån sak som jag är lite rädd för liksom. Jag är rädd för en liksom förändring i livet någon gång, att jag kommer inte kunna få tid till att spela in Let's Plays eller allt sånt där. Det är typ liksom, det är nästan som att man är rädd för att någonting ska inkräkta liksom på ens fritid på något sätt, men samtidigt så vill jag ju göra detta också, så att det är en svår balansgång tycker jag. Jag är ändå ganska förvånad över att jag klarade detta ganska bra. Eller ganska bra, det var ganska dåligt egentligen, men jag klarade det ändå. Vad finns det mer egentligen att säga om det hela?
Jag kommer att ge detta ett försök, både timanställning och plugga samtidigt. Jag har skrivit mail till studie- och yrkesvägledaren på Komvux och ja, se liksom vad som finns för möjligheter och så. Och jag kommer att bli tvungen till att plugga på heltid, för annars får jag inga pengar. För det var det kravet som Arbetsförmedlingen satte. Så att heltidsstudering plus att jag har timanställning. Jag hoppas att allting kommer att gå ihop utan att jag kommer att gå i väggen. Och samtidigt också så är min plan ju att jag ska kunna lägga undan lite pengar också och kanske komma igång med körkortet så snabbt som möjligt. Även lägga undan pengar till NX som kommer nästa år. Vänta, hur långt har jag spelat in? Så 28 minuter sent var här från nu. Men det är ju mycket jag får klippa oss också. Så att jag hoppas att allt ska gå liksom ihop och samtidigt att jag ska kunna få tid till att spela in och allt sånt. Och kunna få tid till liksom allt det jag vill egentligen göra också. Jag menar, jag spelar ju även utanför YouTube också. Så att, ja. Bara liksom att det ska kännas okej för mig. Att jag får en ganska, alltså får en bra inkomst men ändå kommer någonstans i livet. Det liksom, det känns tufft, men ändå så vet jag att jag är lite sådär just nu bara för att det har hänt så mycket på de senaste dagarna. Så att förhoppningsvis så löser det sig. Men i alla fall, tack så mycket för att ni har kollat på det här avsnittet. Vi hörs nästa gång på Let's Play Star Fox Zero. Ha det bra, hej då.